Den är härlig men farlig, vårsolen, och eftersom skuggan från träden inte nådde sandlådan här på förskolan i Bildal utanför Göteborg har man nu kompletterat med segelduk. Jo, jag tror det är viktigt, speciellt de här små barnen med sina nya tunna hudar. Men även för oss, vi är ju ute väldigt mycket, så att det är ju bra att kunna skydda sig. Trots att Boverket för 3 år sedan förtydligade råden kring barns utemiljöer saknar många förskolor fortfarande ett fullgott skydd mot de skadliga UV-strålarna. Någon samlad bild finns inte, men av 200 undersökta förskolegårdar i Göteborg 2016 fick var fjärde underkänt. Och även om medvetenheten om riskerna ökat något de senaste åren är experterna långt ifrån nöjda. Vi har ju sett när vi själva har undersökt detta att vissa förskolor säger jo, det där borde vi väl göra, men vi har inte resurser eller tid att prioritera det nu. Hudcancer är idag den cancerform som ökar mest, och enligt Strålsäkerhetsmyndigheten har var femte svensk ettåring någon gång bränt sig i solen. Myndigheten överväger nu att ta fram en nationell tillsynsvägledning för att stärka kontrollen av förskolorna. Ja, det är angeläget. Det är faktiskt så att om barn bränner sig mycket så redan under barnaåren så innebär det en ökad risk för malignt melanom senare i livet. Jag tycker det är bra att det blir uppmärksammat och att det blir, jag vet inte, jag tror kanske i förskolan är man mer noga än hemma i vissa fall. Och då kan man ju lära sig genom det också att passa sig lite för solen.